Den här fantastiska manifestationen är helt enligt Mirandas förtjänst att stå här och stå på ett ämne där man lovar sig. Vi har kommit till en tid där våra mänskliga rättigheter och vår frihet som vi har fötts med håller på att successivt tas ifrån oss. En frihet våra föregångare kämpat och slitit för att alla människor på den här planeten ska ha utan villkor. Vi har sett detta hända förut och nu händer det igen. Samhället delas upp och folket splittras. Det är vi mot dem och alla medel är helt plötsligt tillåtna ännu en gång. Den indirekta tvångsvaccineringen och vaccinpassen som används emot oss nu strider mot diskrimineringslagen och sekretesslagen som båda två skyddas av våra grundlagar. Grundlagar som det nu talas öppet om att ändra i. Grundlagar är inte bara till för att skydda oss som går emot den här globala fascismen. De skyddar oss alla. Oavsett vart du står i denna frågan så är det vår skyldighet som människor att stå upp för våra mänskliga friheter och våra rättigheter som vi har fötts med. Och nu vill de gå på våra barn. Och där sätter vi stopp en gång för alla. Mina döttrar är inga experiment. Era barn är inga experiment. Vi har en skyldighet att skydda våra barn mot allt ont på denna planeten. De kan inte vinna över oss alla. Tillsammans står vi enade. Nu kör vi! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! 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 Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej! Ja till frihet! Ja för frihet! Ja till frihet! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Ja frihet! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Nej till Nej till vaccinpass! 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 Nej, men nej. Ja, det är det. Det har vi faktiskt.